Så, då var det äntligen dags. Utlottningen av Matex tävling här. Där vi då hade att man fick köpa ett visst antal klingor. Och då var man med automatiskt i den här utlottningen av en MV52 vibroplatta. Och då ska vi dra den lyckliga vinnaren här, så får vi se vad som händer. Se vilken först som kommer ut. Här står på den lappen. Vinnaren av Matex tävling här är Antonssons Mark och Entreprenad AB. Så det är bara till att komma och hämta din vibroplatta här. Får vi gratulera Antonssons.